bilder från Para EM i bordtennis 2019 i Helsingborg. Emil Andersson, bordtennis, 26 år, kommer från Arboga. Emil servar mot en polack, bollen flera gånger över nät, innan polacken sätter bollen i nätet. Poäng till Emil. Just när man fick hålla i racket själv för första gången så var det väldigt kul och man kunde få över de här bollarna som man länge hade liksom inte klarat av, utan man hade stått där i flera dagar utan att klara det, och sen så till slut så gick det att få över dem. Det är att det är en sån snabb och utvecklande sport. Man kan alltid utvecklas och bli bättre. Samtidigt som man får mycket vänner i sporten också. Så framförallt att man träffar mycket bra människor som man kan få vänner för livet för. Det har ju såklart betytt otroligt mycket. Hade jag inte hållit på med idrott så hade jag ju haft mycket större funktionsnedsättning än vad jag har, såklart. Så idrotten har hjälpt mig mycket till att liksom bli en bättre människa och fysiskt bättre människa. Han vinner en match. Såklart man ska testa pingis. Det är ju det bästa som finns enligt mig. Det är ganska lätt i början att få ögonen för det. Man behöver inte vara bra från början, utan man utvecklas successivt. Och så är det otroligt roligt och en snabb idrott. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in i bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.